Emanuel Jörgen Mikael Johansson nummer 2. Vi ställer sig om Mikael Johansson nummer 2. Oskar Karlsson på tredje plats. Emanuel Jörgen Mikael Johansson nummer 2. Vi ställer sig om Mikael Johansson nummer 2. Oskar Karlsson på tredje plats. Oskar Andersson hoppar in i Jörgen och Jörgen Mikael Johansson. Thank you.